Då tänkte jag gå igenom lite grann hur man kan göra raka linjer i akvarellmåleri. För det kan ju vara tillfällen då det är av högsta vikt att man får en spikrak linje. Och då kan man faktiskt använda linjal. Det kanske inte alla som tänker att man gör med pensel, men, och det gör man ju oftast inte, men man kan göra det. Det är nämligen så att de flesta linjaler i alla fall har ett litet steg här bak. Vilket gör att man kan liksom sätta ner linjalen och få den att stå upp så. Och då kan man kan inte sätta borsten mot linjalkanten, men man sätter stålhylsan. Så kan man göra en rak fin linje. Och man kan förstås bara hålla i den så här också om man har en större pensel. Man kanske inte vill ha det 100%, men där får man i alla fall väldigt bra kontroll. Det kan finnas tillfällen man vill göra det, och man kan säkert, den här är kanske i största laget, men vi kan ju testa. Ja, det funkar. Sen finns det en annan metod som går ut på att man använder tejp. Vi ser. Då sätter en tejp där. Sen till. Här har vi hur bred linje jag vill ha. Vi kan ju göra. Jag gör den lite bredare för jag ska visa en sak när det är lämpligt. För det kan ju vara så här att man vill göra en linje som har lite olika färg. Det kanske är så att man ser igenom en springa eller någonting, och sen så avtecknar sig någonting lite grann där bakom som har olika färg. Så man gör så. Och sen så får man förstås låta det torka. Det är nog tillräckligt torrt. Så får man ha en rak och fin linje med lite olika färger inom linjen.